Idag har vi premiär. Det här är roligast det roligaste jag har. Du ska få sparken med dig. Men jag vet det. Ja. Jag vet det. Ah, det känns så mycket bättre. Har du tagit av kapten? Ja! Jag tycker det är, egentligen är det viktigaste för mig inte den här biten av presenten som är den lilla presenten, utan att få tacka. Tack för den här reperioden. Oh. Nu ska vi fortsätta jobba ihop ju. Men tack för reperioden. Nu ska vi leka och ha roligt. Hilly! Ska jag läsa? Jag är lite skrämd. Tack. Tack. Det ska bli jättekul. Vi är väldigt redo att spela föreställningen nu. Eller hur? Mm, absolut. Så är du. Men vi behöver bara spela den. Det är det enda vi behöver. Vi behöver publik. Ja. Ska vi göra en sån här? Nu kör vi! Jag är så fruktansvärt taggad. För... Jag har längtat så mycket efter den här dagen. Jag behöver en lugn Dennis. Det behöver inte jag. Du får vara hur du vill. Gud vad jag är glad och stolt över det vi har gjort tillsammans. Skål för Peter Pan och för många lyckliga spelningar. Skål! Från botten av mitt, och jag talar för alla, att samarbetet med Momsteatern, det har varit helt fantastiskt. Man blir glad av att träffa er och jobba med er. Att ni är så himla bra och snälla och goa. Tack! Jättebra, gick jättebra.